Vad kan vi förvänta oss av den nya säsongen här nu? Nya, spännande historier. Ja, nya spännande historier faktiskt. Nya spännande situationer och dråpliga situationer. Älskvärda situationer. Gråt, skratt, skämskudde. Ja, skulle jag säga. Glenn har ju bott där nere nu ett tag. Och livet går sin gilla gång i den byn där han lever. Nu är det dags stundade bröllop där nere. Nej, men Glenn vill ju ha barn fortfarande. Han lever ihop med en kille, han är fortfarande homofobisk. Men han vill ha barn. Och hur får man barn då? Jo, man måste adoptera. Så det är väl liksom grundidén. Ja, det är väl enda möjligheten för han att få barn. Ja. Det går lite svårt med två män. Ja, man kan försöka, men det händer inte så mycket. Det händer inte mycket. Maj-Lis, ja, man ser henne i en totalt annan situation. Alltså, hon har ju, vi lämnade henne, hon släppte regulatorn och simmade rakt ut i mörkret. Och 4 år senare så bor hon, jag vet inte om jag ska avslöja det, men det kanske jag ska säga. Ja, så bor hon... Hon har begravt sin identitet och hon bor ensam i ett hus på en flotte. Mm. Så, där hon möter vi. Hon vill inte ha med mänskligheten att göra. Hon vill inte ha med mänskligheten att göra, utan lever väldigt undanskymd då. Från, ja, ett utanförskap kan man säga. Eller ett valt utanförskap. Icke, ja. Och så sakta tvingas hon in. Ja. Mm. Ja. Så får vi se hur det blir. Ja. Annars så blir det ju mer Thailand överhuvudtaget skulle jag säga. För rätt stora delar av den här säsongen har någon sorts road movie-karaktär. Vi får ha ett starkare ungdomshistoria med Joy och Vilda. Och vi får framförallt se mycket av Göteborg eftersom absolut. Glenn återvänder. Henån, Orust, för vår lokalpatriot. Så att ja, det blir grått och kallt som vanligt som det alltid är också. Så. Det är väl gött. Ja, det är gött. Klipp till varmt och skönt. Mm. Men så kan man också säga att det är liksom fortfarande så fortsätter de här historierna också vara, rikta sig till familjen. För det är olika åldrar tycker jag i de här historierna som kan tilltala olika målgrupper. Mm. Men det verkar vara ett familjedrama. Är det? Ja, men det finns något för alla som det brukar heta. Ja. Spännande. Mm. Tack så mycket. Tack.